än föräldrarna vad som är bäst för de här barnen. Min uppfattning är att föräldrarna är de som känner barnen bäst. Att de ska ha den självklara rätten att själva avgöra hur barnen ska tas om hand under de första åren. Föräldrarna vet bättre än politikerna, Peter Eriksson. Ja, så är det ju naturligtvis. Om man ser till varje enskild person, men ser man på samhället som helhet så finns det ett jämställdhetsproblem. Och då måste man, om man bryr sig om det, om man tycker att vi ska försöka komma till ett samhälle där vi får en ökad jämställdhet, då måste man försöka ha åtgärder för det. Och problemet idag är att ni pratar gärna om jämställdhet, men ni är inte beredda att göra någonting för att vi ska nå dit. Utan tvärtom kommer med förslag och förändringar som minskar jämställdheten i samhället. Maud Olofsson. Men det är ju inte rätt. Peter Eriksson säger så här. Varje enskild person vet bäst själv. Men när man ser det på samhällsnivå, då blir det alldeles knasigt. Alltså det här samhället består bara av enskilda människor. Och det är föräldrar, det är barn. Och båda föräldrarna ska ta ansvar tycker vi. Men vi tycker att vi ska lägga makten hos föräldrarna. Och faktiskt minska lite på politikernas inflytande. Och det här trodde jag var en miljöpartistisk linje. Det har ju ni drivit tidigare. Men nu har du tydligen lagt ner vapnen i den frågan. Men det är viktigt att se människor att göra som man vill. Men frågan är, var ska vi lägga de statliga pengarna, resurserna, subventionerna? Ja, det gör vi gärna lite mer till dem som faktiskt utnyttjar att vara jämställda i sitt liv, vardagsliv. Det är det som den här jämställdhetsbonusen också handlar om, fast det är bara 17 stycken eller något som har använt det. Och det var alltså ett slag i luften. Mm. Ja. Men Maud Olofsson, nu hade jag ordet, Peter. Om vi tittar på jämställdheten så handlar det ju dels om möjligheten att kunna leva på sin lön. De skattesänkningar som vi nu har gjort gör ju att många vårdbiträden, sjuksköterskor som vi har sagt här, de kan äntligen leva på sin lön. Och 1500 kronor mer i månaden för den gruppen, det är jätteviktigt. Det är viktigt i nästa steg. Om man ska till exempel starta och driva företag så vet vi att kvinnor har lägre förmögenheter. Hur ska man kunna bygga upp någon förmögenhet om man aldrig får några pengar över när månaden är slut? Det tredje som jag vill säga, det är det att vi har öppnat upp den offentliga sektorn så att vi får en bredare arbetsmarknad för kvinnor. Idag är man ju hänvisade väldigt ofta till den offentliga sektorn därför att man har den utbildningen och finns där. Okej, nu släpper vi in Lars Ohly, varsågod. Jag vill först komma med en nyhet till Göran Hägglund. Förälder är man oavsett om man är man eller kvinna. Att vi skulle ha en individualiserad föräldraförsäkring skulle bara innebära att både män och kvinnor tog ansvar som föräldrar. Till Maud Olofsson, era skattesänkningar har ökat skillnaden mellan kvinnor och män. Enligt de utredningar som vi har gjort så har de ökat med ungefär 1200 kronor i månaden. Så män har fått mer än kvinnor. Det innebär att kvinnor har fått sämre utfall än män av era skattesänkningar. Det har alltså ökat ojämlikheten. Dessutom, med fler arbetsgivare så följer inte automatiskt högre löner. Det ser vi inom hotell och restaurang, inom handels, inom städbranschen. Det är kvinnors låga löner som är problemet. Därför behöver vi en politik som höjer kvinnors löner inom offentlig sektor och stödjer höjningar av kvinnors löner i privat sektor. Men säg det här till vårdbiträden och sjuksköterskorna. Att om du höjer skatten för dem med 1500-1700 kronor i månaden så kommer de få en ökad frihet. De kommer inte att tro på det. Säg det här till alla de här kvinnorna som har fått nya arbetsgivare med bättre villkor, högre löner. Att det här kommer de inte att få om ni får styra och ställa i Sverige. Säg till alla de här kvinnorna nu som har startat barnomsorg, äldreomsorg, sjukvård och allt det. Ni får inte ha vinst i verksamheten, men ni får gärna vara väldigt goda och servera den här servicen som ni står för. Säg det till de här kvinnorna så tror jag att de kan göra ett eget val. Fantastiskt exempel på det ni är väldigt duktiga på, nämligen att försöka prata bort verkligheten. Er politik har ökat skillnaderna mellan kvinnor och män. Kvinnors nettolöner är idag lägre än de var tidigare jämfört med mäns. Skillnaderna har ökat. Och jag säger, vi måste höja kvinnors löner, vi måste garantera rätten till heltid, vi måste individualisera föräldraförsäkringen och därmed ta viktiga steg mot riktig jämställdhet. Ja, alltså för det första att säga det är ju att jag tilltror människor, kvinnor och män, möjligheten att själva fatta beslut i viktiga frågor i sina liv. En av de viktiga frågorna handlar om hur barnen tas om hand under de första åren. Jag tror att det här handlar en del om status. Jag tror att det går att uppvärdera arbete med barn mer än vad vi gjort hittills. Men jag är beredd att ge föräldrarna det förtroende som jag tycker är självklart. Ni tror att allt blir bättre om politiker bestämmer. Det tror inte jag. Jag ska bara flika in en sak till som jag tycker är jätteviktig i den här frågan. När det gäller utnämningspolitiken. Tidigare så var det ju så här när vänstern hade makten så här. Då ringde man någon gammal kompis och det blev väldigt
väldigt ofta socialdemokratiska partiarbetare. Och ni ringer socialdemokrater istället? Nu är det så här. Ja. Nu utannonserar vi det här och så går vi efter kvalifikation. Och plötsligt så är det lika många kvinnor som män som blir chefer. Mona Sahlin. Jag känner mig väldigt trygg att stå här och lyssna på Peter och Lars. En rödgrön regering. Vi kommer att kickstarta jämställdhetsarbetet. Och det handlar om rätten till heltid för det där sjukvårdsbiträdet. Det handlar om större kvalitet i barnomsorgen. Det handlar om jämställdhetsarbetet, att se det också som en demokratifråga. Det är därför lagstiftning om kvotering i bolagsstyrelsen är så viktig. Tack så mycket. Där lämnar vi den frågan. Förra veckan dödades 22-årige Claes Joakim Olsson i Afghanistan. Claes Joakim, som var både norsk och svensk medborgare, stupade när en pansarvagn körde på en vägbomb. Mona Sahlin, om din son till exempel skulle söka utlandstjänst som soldat i Afghanistan, hur tror du att du skulle reagera på det? Ja, jag vet inte. Vi har pratat om, inte om just det, men jag skulle vara stolt på ett sätt över att han skulle vilja vara med att göra skillnad. Men som mamma skulle jag förstås vara väldigt rädd om honom och hans liv. Och därför känner jag ju otroligt mycket och otroligt stolthet också över de män och kvinnor som under så många år gör så stor nytta för Sverige och för världen runt om och har gjort under många år. Men Socialdemokraterna tycker ändå att det är bra att Sverige har trupp i Afghanistan, ungefär 500 personer är det nu, eller hur? När FN kallar så tycker vi det är viktigt att svara. Så länge vi gör nytta i Afghanistan så har jag bedömt att det har varit viktigt att vara där. Här har ju vi en del olika syn, det vet alla. Och jag tycker det vi har landat på att vi behöver göra verkligen en grundläggande översyn av. Gör vi nytta? Hjälper vi civilbefolkningen? Jag förstår att ni diskuterar det, Lars Ohly. Vad är då dina argument i den diskussionen? För du tycker inte Sverige ska ha trupp där. Nej, det är viktigt att säga att vi ska ha ett internationellt engagemang i fortsättningen också. Kanske till och med större än dagens. Det finns väldigt många oroshärdar och det finns väldigt många ställen där FN kallar. Vi är inte med överallt. Det är en nödvändig men inte tillräcklig förutsättning att FN kallar. Men sen måste vi göra en egen bedömning. Och vår bedömning, Vänsterpartiets bedömning i den här frågan, det är att vi deltar i ett krig som i allt för stor utsträckning är samorganiserat med USAs krigföring. Och att det inte hjälper den afghanska befolkningen, tvärtom tränger ut civila biståndsinsatser. Det handlar inte om kvinnors frihet i Afghanistan, utan den amerikanska marinkåren är där av andra syften. Och därför är det viktigt att vi inte deltar i det, utan istället kommer med andra biståndsinsatser. Sverige behöver snarare öka sitt engagemang i Afghanistan, men det ska inte ske med militära medel. Men det här känns ju svårt. Ni är ju två helt motståndarläger, att vara där eller inte vara där. Är det inte väldigt viktigt att ni kommer överens i den här frågan? Hur ska det gå till? Får jag bara säga det, att det är en väldig skillnad på att lyssna på Mona Sahlin och på Fredrik Reinfeldt. Därför att alliansregeringen, de har inte diskuterat att man ens ska utvärdera om den svenska insatsen ska vara kvar. Utan de har en sorts evig strategi om att Sverige ska vara militärt närvarande i Afghanistan. Medan Peter Eriksson och Mona Sahlin säger, detta ska utvärderas. Och det är naturligtvis en mycket bättre hållning. Mm. Fredrik Reinfeldt. Vi löser inte era problem genom att försöka skylla på mig. Får jag säga att många kan nog känna igen sig i Mona Sahlins varma beskrivning av föräldraskapets våndor. Så tror jag många har upplevt det, som funderar på, ska min son eller dotter åka till Afghanistan? Och det kommer leda till att vi ställer väldiga kvalitetskrav på utrustning och på att vi ständigt utvärderar och ställer oss frågan, gör vi nytta? Självklart. Vem skulle stå för en politik att vi skickar dit och vi kommer inte ställa några frågor hur det går och vi följer inte upp. Det är inte seriöst att beskriva det på det sättet. Vi är där tillsammans med 41 andra länder för att skapa mänskliga förhållanden för unga tjejer. För kvinnor som inte tillerkänns mänskliga rättigheter lämnar vi, och tillsammans med alla andra, då tror vi att det blir en plattform för terrorism och att det blir ett förtryck som återkommer. Och det Jan Björklund, utländska trupper har funnits i Afghanistan i nästan 10 år. Våldet bara ökar. Gör verkligen trupperna nytta? Ja, men det är en utomordentligt besvärlig situation. Hade det inte funnits ett hot om våld där så hade naturligtvis trupperna inte behövt vara där. Det är ju därför de finns där, för det är en besvärlig situation. Det är, jag skulle säga, två saker händer om det internationella världssamfundet lämnar Afghanistan med sina väpnade styrkor. Det ena som kommer att hända är att sannolikt tar talibanerna över makten.